Ännu mer Bolibompa i SVT Play. Baby! Vad ska det bli? Först kroppen. Sen ett öga. Och ett öga till. Titta, snigel! Hej, snigeln! Var är snigeln? Snigeln borta! Var är snigeln? Snigeln borta! Snigel! Sjunga! Ja! Lilla snigel, akta dig, akta dig, akta dig. Lilla snigel, akta dig, annars tar jag dig. Va? Oj, va? Oj, nej, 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 vänta, vänta, oj, va? Vad ska det bli? Först kroppen, sen huvudet och så antennerna. Titta, en gräshoppa. Hej gräshoppan. Var är gräshoppan? Titta. Där är gräshoppan. Titta. Gräshoppan hoppar. Hopp, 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 hopp. Vad ska det bli? Först kroppen. Sen munnen. Ett öga. Och ett öga till. Ah! En groda. Hej grodan. Bolibo. Små grodorna, små grodorna är lustiga att se. Små grodorna, små grodorna är lustiga att se. Ej öron, ej öron, ej svansar hava det. Ej öron, ej öron, ej svansar hava det. Kuaka, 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 kuaka. Små grodorna, små grodorna är lustiga att se. Små grodorna, små grodorna är lustiga att se. Ej öron, ej öron, ej svansar hava det. Ej öron, ej öron, ej svansar hava det. Vad ska det bli? Kroppen först. Sen en vinge. Och en vinge till. Åh, en fjäril! Hej fjärilen! Titta fjäril! Fjärilen flyger. Flyger med vingarna. Flyger runt, runt. Hej då, fjärilen. Vad ska det bli? Först fenan. Sen kroppen. Och en liten fena. Åh, titta, en fisk. Hej, fisken. Fisken simmar. Titta, fisken hoppar. Plask. Simma.
En gulen natt, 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 min båt jag styrde. På havets vågade, vågade, våg så skummet i det. Och vart jag sågade, sågade, såg på havets vågade, vågade, våg långt ner i djupet, bet, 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 en fisk jag såg, och det var du. Fisken hoppar, hopp, hopp, hopp. Var är fisken? Min båt jag styrde. På havets vågade, vågade, våg så skummet i det. Och vart jag sågade, sågade, såg på havets vågade, vågade, våg långt ner i djupet, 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 djupet. En fisk jag såg, och det var du. Hej då, bullibu. Vad ska det bli? Ett huvud? En kropp? Ett öra. Ett öra till. Åh, det blev en hare. Hej haren. Bullibu. Sjunga. Ja. I ett hus vid skogens slut, liten tomte tittar ut. Haren skuttar fram så fort, knackar på dess port. Hjälp, ack, hjälp, ack, hjälp nu mig, annars fångar jägaren mig. Kom nu, kom i stugan min, räck mig handen din. Åh. Igen. Ja. I ett hus vid skogens slut, liten tomte tittar ut. Haren skuttar fram så fort, knackar på dess port. Hjälp, ack, hjälp, ack, hjälp nu mig, annars fångar jägaren mig. Kom, jag kom i stugan min, räck mig handen din. Ja. Vad ska det bli? Först en rektangel, sen ett däck. Och ett däck till. Och så ett fönster. Aha! En bil! Tut tut bilen! Bil! Bilen kör! Titta, bil. Vad ska det bli? Först en gul form, en skorsten, en hytt, ett hjul och ett hjul till. Ah, ett tåg. Tut, tut, tåget. Bullibu. Tåg. Tut, tut. Hej, hej. Tåg. Ja. Tut, tut. Oh, nu kommer tåget. Vad ska det bli? Först en kaross. Sen ett däck. Och ett däck till. Och sist kommer ratten. Ah, en buss! Tut ut bussen! Hej draken! Hej! Vad ska du göra? Jag ska köra bussen. Ja, vad kul! Då ska vi se. Starta bussen. Oj, nu åker vi! Köra buss, buss, buss. Köra buss, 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 buss. Köra buss, köra buss, köra buss. Vem ska åka med?
Vem? Det får vi se. Stopp! Stanna! Oj, nu stannar bussen. Hej katten, kom in i bussen. Titta, det är katten. Katt? Ja, katten vill åka med bussen. Starta bussen. Åh, hej. Och då åker vi igen. Ja! Vem ska åka med nu? Ja, vem? Stopp, stanna. Oj, nu stannar vi. Hej lamme. Lamm. Ja, det är lamm. Ja! Hej lammet. Nu ska vi åka buss. Oj, nu åker bussen igen. En busschaufför, en busschaufför. Den är en drake med glatt humör. Vem ska åka med nu? Ja, vem? Stopp! Stanna! Oj, nu stannar bussen igen. Det är Tuppen. Titta! Hej Tuppen, kom in! Ja, hej hej Tuppen! Nu åker bussen! Hjulen på bussen snurrar runt, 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 runt. Men draken, vart ska ni åka? Vart? Till stan. Snart framme. Ska ni åka till stan? Men varför det? Åh, hej! Varför? Vi ska ju hälsa på hunden. Hunden bor i stan. Jaha, ni ska hälsa på hunden. Vad roligt. Ha så roligt allihopa. Hej då. Hej då. Vad ska det bli? Först kroppen. Sen en fena. Och en fena till. Åh, titta! Hjälp, en haj! Hej hajen! Hajen gapar. Oj, vassa tänder. Hej, hej! Haj! Baby, haj, du, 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 du. Baby, haj, du, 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 du. Baby, haj, du, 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 du. Baby, haj. Mamma, haj, du, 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 du. Mamma, haj, du, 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 du. Mamma, haj, du, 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 du. Mamma, haj. Pappa, haj, du, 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 du. Pappa, haj, du, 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 du. Pappa, haj, du, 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 du. Pappa, haj. Farmor, haj, du, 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 du. Farmor, haj, du, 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 du. Farmor, haj, du, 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 du. Farmor, haj. Farfar, haj, du, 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 du. Farfar, haj, du, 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 du. Farfar, haj, du, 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 du. Farfar, haj. Pappa, haj. Farmor, haj, du, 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 du. Farmor, haj, du, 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 du. Farmor, haj, du, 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 du. Farmor, haj. Farfar, haj, du, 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 du. Farfar, haj, du, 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 du. Farfar, haj, du, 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 du. Farfar, haj. Hej då. Hej då. Vad ska det bli? Först kroppen, sen huvudet och ett par öron. Åh, ett lejon! Grr. Hej lejonet! Lejonet ryter.
Vad var det? Ett lejon! Hej lejonet! Oj, hjälp! Hej då lejonet! Vad ska det bli? Först kroppen. Sen huvudet. Och sist kommer svansen. Oj, en krokodil. Hjälp. Krokodilen gapar. Hej krokodilen. Krokodil. Tjock och fet och blåste i trumpet. Men bilen var för trång och svansen var för lång, så den fick ligga på ett litet flak där bak. Nyss så träffade jag en krokodil som körde runt i en bil. Han var rätt tjock och fet och blåste i trumpet. Men bilen var för trång och svansen var för lång, tjock och fet och blåste i trumpet. Men bilen var för trång och svansen var för lång, så den fick ligga på ett litet flak där bak. Nyss så träffade jag en krokodil som körde runt i en bil. Han var rätt tjock och fet och blåste i trumpet. Men bilen var för trång och svansen var för lång, så den fick ligga Vad ska det bli? Först kroppen, sen huvudet och så lite ull på toppen. Åh, ett lamm! Lammet bräker. Lammet hoppar. Bullibu! Hej lammen! Sjunga! Bebe, vita lamm, har du någon ull? Ja, ja, kära barn, jag har säcken full. Helgdags rock åt far och söndags kjol åt mor, och två par strumpor åt lille, lille bror. Titt, titt. Titt, sjunga igen. Bebe, vita lamm, har du någon öl? Ja, ja, kära barn, jag har säcken full. Helgdags rock åt far och söndags kjol åt mor, och två par strumpor åt lille, lille bror. Hej då lammet! Hej då! Vad ska det bli? Först huvudet, sen kroppen, spenar och sist svansen. Titta, en ko! Ny, ny! Viftar på öronen. Viftar på svansen. Ny, ny!
Vad ska det bli? Först kroppen. Och så fjädrarna. Och en kam på toppen. Åh, titta, en tupp! Hej, tuppen! Kuckeliku! Kuckeliku, tuppen! Grön. Öppna. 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 Oh, wow! Tupp! Hej, tuppen! Vad säger tuppen? Nej! Nej! Ja, så säger tuppen. Ja, bra! Tjuhu! Vad ska det bli? Först kroppen, sen öronen och till sist en snabel. Åh, en elefant! Elefanten tutar. Elefanten balanserar. Hej, elefant! En elefant balanserade på en liten, liten spindeltråd. Det tyckte han var så intressant. Balanserade på en liten, liten spindeltråd. Det tyckte de var så intressant. Så de gick och hämtade en annan elefant. Tre elefanter balanserade på en liten, liten spindeltråd. Det tyckte de var så intressant. En elefant. Fyra elefanter balanserade på en liten, liten spindeltråd. Det tyckte de var så intressant. Så de gick och hämtade en annan elefant. Fem elefanter balanserade spindeltråd. Det tyckte de var så intressant. Så de gick och hämtade en annan elefant. Hejdå! Vad ska det bli? Först kroppen, sen huvudet och ett par öron. Åh, oh, ett lejon! Grr. Hej, lejonet! Lejonet ryter. Vad ska det bli? Först huvudet, sen kroppen och till sist svansen. Åh, en apa! Hej, apan! Apan hoppar! Hopp, hopp! Hej, apa! Fem små apor hoppade i sängen. En ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Mamma ringde doktorn och doktorn.
doktorn svara. Inga små apor i sängen får vara. Tre små apor hoppade i sängen. En ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Mamma ringde doktorn och doktorn svara. Inga små apor i sängen får vara. Inga små apor i sängen får vara. Inga små apor i sängen får vara. En liten apa hoppade i sängen. En ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Mamma ringde doktorn och doktorn svara. Inga små apor i sängen får vara. Inga små apor hoppade i sängen. Sängen fick vara stilla, inga apor trilla. Ingen ringde doktorn och hen slapp svara. Mamma kramade fem apor rara. Hej då! Vad ska det bli? Först kroppen. Sen några ben. Och några fler ben. Ah, titta spindeln! Hej spindeln! Spindeln snurrar. Spindeln klättrar. Bolibo, titta spindeln. Vimse, vimse, spindel klättrar upp för trån. Ner faller regnet, spolar spindeln bort. Upp stiger solen, torkar bort allt regn. Vimse, vimse, spindel klättrar upp igen. Titta, spindeln snurrar. Solen snurrar. Runt, runt. Sjunga igen. Vimse, vimse, spindel klättrar upp för trån. Ner faller regnet, spolar spindeln bort. Upp stiger solen, torkar bort allt regn. Vimse, vimse, spindel klättrar upp igen. Bravo, spindeln! Vad ska det bli? Kroppen först. Sen en vinge. Och en vinge till. Åh, en fjäril! Hej fjärilen! Titta fjäril! Fjärilen flyger! Flyger med vingarna! Flyger runt, runt! Hej då fjärilen! Vad ska det bli? Först kroppen, sen vingarna och till sist en snabel. Ah, en mygga. Myggan flyger och surrar. Myggan surrar. Myggan sticks. Och så finns det pyttesmå djur som sticks. Mygga. När myggorna klappar katten till min lilla krog. Så när myggorna klappar katten så flyr den alldeles för bort. Vad ska det bli? Först kroppen, sen huvudet och så antennerna. Titta, en gräshoppa. Hej gräshoppan. Var är gräshoppan? Titta, där är gräshoppan. Titta, gräshoppan hoppar. Hoppar, hopp, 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 hopp. Vad ska det bli? Först en kaross. Sen ett däck. Och ett däck till. Och sist kommer ratten. Ah, en buss. Tut ut bussen.
Bolivå. Buss. Tuta. Hjulen på bussen snurrar runt, runt, runt. Runt, runt, runt. Runt, runt, runt. Hjulen på bussen snurrar runt, runt, runt. Runt i hela staden. Dörrarna på bussen, de öppnas och stängs. Öppnas och stängs. Öppnas och stängs. Dörrarna på bussen, de öppnas och stängs. Runt i hela staden. Barnen på bussen säger wä, wä, wä. Wä, wä, wä. Wä, wä, wä. Barnen på bussen säger wä, wä, wä. Runt i hela staden. Papporna på bussen säger hysch, hysch. Papporna på bussen säger shh, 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 runt i hela staden. Hej då! Vad ska det bli? Först karossen, sen däcken och till sist sirenerna. Titta, en polisbil! Polisbilen tutar. Ett paket. Vad är det i? En polisbil. En polisbil. Hej då. Vad ska det bli? Först en gul form, en skorsten, en hytt, ett hjul och ett hjul till. Ah, ett tåg! Tut, tut, tåget! Hej, hej! Tåg! Vad ska det bli? Först huvudet, sen kroppen och så lite morrhår. Ja, titta, en katt. Katten jamar. Katten igen. Miau. Vad ska det bli? Ett huvud, en kropp, ett öra till. Titta, en kanin. Kaninen hoppar.
Var är kaninen? Titta! Där är kaninen! Kaninen hoppar! Hopp! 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 Vad ska det bli? Först huvudet, sen kroppen och till sist en nos. Åh, en hund! Hunden skäller. Uff, uff. Hej då hunden! Hej! Ruff! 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 Åh! Ruff! Ruff! Hund! Ruff! Var är hunden? Ruff! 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 Titta! Där! Där är hunden! Ja. Hund! Vad ska det bli? Först en ställning, sen ett par rep och till sist en sits. Ah, titta! En gunga! Bullipoo! Gunga grodan! Gungar upp och ner och upp och ner och upp och ner. Vad ska det bli? Först kroppen. Sen en hals och till sist strängar. Ah, en ukulele. Ukulelen spelar. Paket! En ukulele. Hur låter den? Nej. Hur låter den? Nej. Hur låter den? Ja! Hej då! Vad ska det bli? Först en hink, sen en pip och till sist ett handtag. Ah, en vattenkanna! Det kommer droppar. Paket! Vattenkanna! Hälla.
Hej då. Bullybumpa baby från SVT.